Här så ska jag lösa de här tre ekvationerna med kvadratkomplettering. Så då sätter vi igång. Det jag gör till att börja med det är att addera 3 på båda sidor. Det vill säga flytta över minus 3 på andra sidan här. Så då får jag x i kvadrat plus 2 stycken x som är lika med 3. Sådär. Sedan så tar jag och fullbordar den här kvadraten. Så då tar jag och tänker vad ska jag ha här på den här sidan för att kunna göra en kvadrat. Så då får jag x i kvadrat plus två stycken x och så lägger jag till en etta här. För då kan jag göra ett binom i kvadrat på vänstersidan. Och om jag lägger till en etta så måste jag lägga till en etta på högersidan. Det här då, det kan jag med hjälp av första kvadreringsregeln köra baklänges. Så då får jag x plus 1 här. Så det där är detsamma som x plus 1 i kvadrat. Och det här 3 plus 1 det är ju 4. Sedan tar jag roten ur på båda sidor så får jag x plus 1. Är lika med plus minus roten ur 4. Roten ur 4 är 2, så jag får x plus 1 är lika med plus minus 2. Sen så subtraherar jag 1 på båda sidor, så då får jag 1. Är lika med minus 1 plus minus 2. Så jag får två stycken lösningar. Den första lösningen det är om jag tar minus 1, minus 2. Som blir minus 3. Och den andra lösningen får du med att ta minus 1 plus 2 som är 1. Så där har jag mina lösningar.